huvudet till slut, som båda ser lika logiska ut. Dock finns det ej plats för båda två. En får stanna, den andra får gå. Köttbit vill jag ha. Likbitar i maten smakar inte bra. Att äta kött, det är normalt. Det gör min kära mor och far. Men om jag stödjer köttindustrin, vem ska du ta? Djurens försvar. Tankarna runt i mitt huvud, de bränner och kivas och bråkar. De är inte vän. Att bära kring på döda ting känns rätt sjukt. Djur har vi fått döda enligt mänsklig lag, så länge som jag vet. Men om jag stödjer pälsindustrin, kan förtrycket förbli i oändlighet. Tankarna runt i mitt huvud, de bränner, de kivas och bråkar. De är inte vänner, där den ena tanken kommer tvingas den andra ut. Jag måste välja, ta ett beslut. Djurförsök är härligt och käckt. Nej, djurförsök är förfärligt. Fräckt. Vad spelar det för roll att djur känner smärta? Djurförsök eller ej, jag hoppas att jag kommer bry mig. Att jag en dag släpper in dem i mitt hjärta.